Nej, det hinner jag inte. Jag måste iväg direkt. Order är order. Som vi säger väl, adjö så länge då. Ja, adjö. Och lycka till, kapten. Vi får väl hoppas att det inte blir allvar av. God dag. Nej, men god dag. Vad står på? Eftersom ni ser så allvarliga ut. Stå på? Jo, det skulle du få höra. Det har hänt en del underliga saker. Jag skulle hellre säga underliga händelser. Nå, får vi höra då? Men sitt ner för all del. Jo, vi hade just tankat bilen igår och körde långsamt vidare utåt vägen när motorn plötsligt utan vidare... Vad var det? På gatan? En bil? Det är ju rena epidemin. Faktiskt precis det som hände oss. Ja, men det var inte allt. För en stund senare exploderade min tändare som jag hade fyllt på vid samma mack som bilen. Så det skulle vara bensinen? Som det var något fel på, ja. Det fattar ju vi direkt. Och om någon har fifflat med den så måste det ju vara någon som har intresse av att motorerna pajar. Det är ju en gammal god regel. Sök den som får någon fördel av brottet. Och vem skulle det vara i det här fallet? Jo, bärgningsfirman Motor Simon. De har saboterat bensinen för att bilägarna efter explosionerna ska bli tvungna att anlita bärgningsbilar. Och Motor Simon har satt upp telefonhytter med annonser överallt. Så det blir de... man ringer till. Ja, jag undrar om det kan vara på det viset. Det är så. Nu tänker vi ta hand om det här. Om en vecka har vi nog fått ihop tillräckligt med bevis mot firman för att gripa dem. Ja, då har jag bara att önska lycka till då. Nu går vi förbi Motor Simon först. Ska vi gå in och titta? Vad säger du om den här skylten? Förare av Bergmis bil. Tror du vi klarar det? Det är en fantastisk chans att kolla vad som pågår i alla fall. Vi tar jobbet. Jag visste inte att DuPontarna hade tagit plats hos Motor Simon och börjat med att kvadda en av bärgningsbilarna. Men jag hade blivit intresserad av det här med explosionerna. Så jag gick och sökte upp direktören för bensinfirman. Han var förtvivlad över att försäljningen minskade katastrofalt och hade tydligen ingen aning om orsaken till explosionerna. Vi har inte ändrat på någonting i framställningsprocessen, så vi misstänker sabotage. Men vi har tagit prover överallt. Vid pumparna, vid reservoaren, vid tankbåtarna. Vi har undersökt proverna, men utan resultat. Våra laboratorier arbetar dag och natt för att få fram en tillsats som förhindrar bensinexplosionerna.